Maja lider av tvångssyndrom. För Maja innebär det bland annat att det är viktigt med symmetri i många olika situationer. När Maja dukar får hon impulser om att allt måste ligga helt perfekt symmetriskt. Hon måste då ordna med bestick och porslin tills det känns helt rätt. Om någon stör henne måste hon börja om från början och ofta tar det väldigt lång tid. Maja har inga speciella katastroftankar om vad som skulle kunna hända om hon inte gjorde saker symmetriskt. Det känns bara väldigt obehagligt och omöjligt att inte göra det. Symmetrin kan också gälla hur hon rör sig. Hon kan till exempel behöva ta i saker på speciella sätt eller ett visst antal gånger. När hon går över kanter och linjer måste det bli lika många steg med varje fot. Till och med när hon sitter försöker hon uppnå symmetri i kroppen. Maja ägnar mycket tid och kraft åt att rätta till sin kropp och saker omkring henne så att det ska kännas rätt. Thomas tvångstankar handlar om symmetri. Thomas får en stark och obehaglig känsla av att det kan bli fel när han gör olika saker. När han ska plugga vill han till exempel att hans saker ska ligga ordnade på skrivbordet på ett speciellt sätt. Precis hur de ska ligga kan variera från en gång till en annan. Thomas kan inte sätta igång med läsandet innan han känner att ordningen på skrivbordet är rätt. Och det kan ta mycket lång tid. Thomas kan i princip när som helst drabbas av känslan att han måste få något att kännas rätt. Han kan inte fortsätta med det han gjorde eller skulle göra innan den rätta känslan infinner sig. Thomas kan inte sätta fingret på vad som skulle kunna hända om han inte fick göra klart det han måste. Han bara vet att det känns riktigt obehagligt.